What up? Nu är vi här. Eller här, ni vet inte var vi är någonstans. Jag åkte från Arlanda runt 9. Och nu är jag i inte London, utan Heathrow antar jag det. Eller nära Heathrow flygplatsen. Och alltså, vi ska inte hänga i London och pendla dit härifrån. Utan vi ska bara sova här över natten nu. Eller komma in och sova typ 4 timmar. Och sen ska vi tillbaka till Heathrow och ta ett riktigt långflyg. Ett långflyg kommer att ta 12 timmar tror jag. Ja, så jag har extremt många filmer och serier och böcker och podcasts och allt möjligt. För att inte vara uttråkad. Men jag tänkte att jag ska försöka så här. Alltså jag försöker alltid så här omvärdera tid. För att det ska kännas lättare. Om det är en halvtimme kvar tills nästa tunnelbana kommer. På helgen kanske. Då försöker jag tänka så här, om jag tänker om det bara skulle ta 30 minuter att åka till New York. Skulle det vara skithärligt. Och nu tänker jag så här, men 12 timmar på flygplan. Tänk om ett fängelsestraff bara var 12 timmar långt. Alltså jag brukar sitta och tänka på att jag sitter inne. Och det är bara så här, då är det bara kapitulera inför det. Och bara, men jag måste sitta här. Jag har gjort någonting fel. Då måste jag sitta här och... Och var jättetorr och jättefrusen och allting och obehagligt konstigt. Alltså jag önskar verkligen att jag inte tyckte det var så jobbigt att flyga. Men jag blir så stel i kroppen. Ont i kroppen. Men ja. Kanske blir jättekul imorgon. Fan vet jag. Vad fan vet jag. Så jag har ju en plan. Känner ni till planen? Hur jag inte ska få jetlag. Det finns säkert massa så här. Det finns säkert någon medicin mot det här eller whatever. Men det är ingenting jag känner till. Jag kommer så här. Ska jag ha lilleklockan med lite rådjur på. Sin rådjuret. Jag får Urban Outfitters. Jättegullig. Den, där har jag slagit in tiden på stället dit jag ska. Som är 8 timmar framåt. Inte bakåt, framåt i tiden. Så att jag ska börja leva som det klockan är där. Så nu är klockan, 12 här. Lokaltid, svensk tid 1. Så den är väl 8 nu. Där dit jag ska åka. Så mystisk. Så då ska jag börja bete mig som att den är från 8. Så jag borde egentligen gå upp nu. Äta frukost och hålla mig vaken. Till 10 på kvällen. Alltså fan, jag vet inte om jag klarar det. Men det är grundtanken. Att försöka leva som att klockan är som det är dit jag ska. Och sen bara inte sova mer än en timme åt gången. För då är det ändå nap. Då är det inte så att man såhär nattsover då. Det ska jag försöka hålla. Och jag har en till plan. Och det är att jag ska bara sova på flygen. Så att jag kan ta tillvara på städerna när jag ändå är i dem. Och de planerna krockar lite. Så vi får se vilken plan som vinner. Till slut. Och vilken som var bäst. Annars då. Alltså britter kan inte höger och vänster. Det enda jag visste om britter innan var att de är väldigt många är överviktiga, väldigt stor arbetslöshet, arbetarklass och Harry Potter. Dåliga tänder. Men nu, alltså, det här med höger och vänster är ju inte så svårt. Så någon gubbe bara, ah, men take a left. Jag bara, fast där är väl din right. Han bara, left typ. Alltså, jag orkar inte. Och då sa jag till så här, jag bara, så, nej du sa ingenting om jag gick iväg. Sen så var det 2 till inom loppet av 5 minuter. Så de gjorde fel. Jag tror att det är någon så här genetisk åkomma. Kan det vara det? För att en var i och för sig indier. Så det kan inte vara någonting. Så, men det kanske är någonting med luften. Eller vattnet eller något. Men britter har inte humor heller. Det var ett skitdåligt skämt. Men ett lättskrattat sådant. Till receptionisten där nere. Vi ska ju åka 5 imorgon. Och så frågade hon så, breakfast for 2. Jag bara, it's only me, but yes, breakfast for 2. Hon fattar inte det, att jag bara vill äta jävligt mycket. Så hon tittade på mig där frågan där, bara så här, vad menar hon? Hon trodde jag dog ett, alltså det låter som ett gravidskämt också. Och det kan jag bjuda på. Jag blev så besviken. Det finns ingen värld egentligen, folk som inte bekräftar den konstant. Ja. Men så fort jag har landat dit jag ska så kan jag berätta vad det är jag ska göra. För jag kommer vara på resande fot. Jag kommer besöka
3 olika kontinenter. 4 olika. På mindre än 2 veckor. Från och med nu. Så nu, alltså jag är sån elak person. Det är 2 sängar här. Och då ska man ju bara sova i en. Låt den andra sängen vara. Jag har ju förstås redan legat i båda. Så under täcket, hoppat runt. Synd. Alltså men jag vill utnyttja saker to the max. Så jag kommer ju liksom gå och duscha nu. Och tvätta håret, använda schampo och balsam och tvätt. All schampo och all tvätt som finns. Och så jag såg att det fanns te och kaffe här. Så jag ska ju bara i kaffe hela natten. För att känna att jag har tagit vara på det som har bjudits. Jag känner mig som min pappa typ. Pappa skulle vara gullig en gång. Han gav mig så här de här ketchuppåsarna man får i takeaway-påsar på McDonalds. De har verkligen legat i min kyl sedan dess. Eller häromdagen slängde de innan jag skulle resa. Men då hade de varit där kanske så här ett år. Nu är jag trött. Ja. Har vi snackat om allt nu? Jag tror det. Eller vad dum jag är. Jag sa ju vart jag skulle i förra filmen. Jag ska lägga filmen åt andra hållet. Jag lägger upp den här först. Ja, varför inte? Ni vet fortfarande inte. Glad jag blir.